här står jag i en hage med lite trevligt sällskap, kompisar, och filmar en gul svamp. En gul svamp som står på en, eller sitter fast på en låga, som alltså är ett nedfallet träd som vi kan se här. Och den här är ju väldigt häftig. Den är också väldigt kul. Det här, mina vänner, är en svavelticka. Och en svavelticka är en sån här svamp som man ibland kan läsa om online, där den då kallas för chicken of the woods. Och anledningen till det är att den sägs ha en konsistens som påminner lite grann om kyckling. Vilket jag typ kan hålla med om lite grann. Smakmässigt sett så smakar den inte speciellt mycket. Men den här är väldigt distinkt. För om vi kollar på den här så ser vi att den har nästan så här platålikt utseende. Om man kollar uppifrån så här så ser man att den har nästan som sagt ett platålikt utseende. Tydligt, tydligt gul färg. Och växer både på levande och död ved. Väldigt lätt att känna igen. En ganska trevlig matsvamp faktiskt. Och det man gör då, att den här är ju lite för gammalt exemplar. Så vanligtvis så vill man ju ha lite yngre ex som man tar. Och då bryter man helt sonika bara loss den här. Hackar upp den. Vissa väljer att försteka den eller förkoka den lite grann. För att på så sätt göra den lite lätt, mer lättätlig. Och sen är det bara egentligen att använda den precis som man hade använt kyckling. Så, har vi lärt oss en svamp till.